Det är något spännande det här med att skriva en bok. Det är som att sitta i solen och bli bländad. Bli bländad av alla tankar man har om vad den här boken ska ta en någonstans. Jag fick inspiration, det var väldigt tragiska omständigheter, min pappa gick bort. Men det fick mig att tänka efter, vad är viktigt här i världen, vad vill jag lämna kvar till eftervärlden? Ett liv, alla människoliven är lika mycket värda och alla berättelser är helt unika. Men det ska också vara spännande och trevligt och intressant för läsaren. Jag har funderat mycket på vad kan mitt liv bidra med? Jag har valt att skriva lite fiktion, lite realistiska saker, lite saker som verkligen hände. Andra har hittat på lite grann. För att krydda eller för att ta bort för att inte ge. Det är lite så att har du vänner och bekanta där det händer saker. Visst berörs du extremt mycket men du väljer ju att inte ta upp detta i din bok. För det är ju deras historia att berätta. Då får ju de välja om de vill få fram det eller inte. Då har jag valt att avstå. Medan saker som har drabbat mig är ju inte bara lycka och välgång. Det har ju hänt andra saker också. Där du eventuellt kan känna igen dig. Jag har älskat att vara ute och resa. Ni ser här i bakgrunden en aloe vera. Aloe vera är en växt man kan använda. Den flyttades från familj till familj och man flyttar med den när man flyttade sig. Den hjälper bland annat mot brännskador. Har du öppen eld eller använder en gasolspis så är det lätt att någon bränns. Så då bryter man av ett blad och lägger på den här aloe vera. Min man, när vi var i Belize, vi hälsade på kompisar till honom som bodde i Guatemala. Där fick vi användning för aloe vera. Han brände sig av solen. Det bland annat när vi var ute och snorklade bland hajar och rocker. Aloe vera finns även i min inglasade altan där jag bor nu. Där jag har tre barn och växt upp. Det finns små saker som är annorlunda men det finns väldigt mycket som är likadant för många andra av er där ute i världen. Jag har haft förmånen att ha möjlighet att resa. Som ni ser här befinner jag mig i ett fantastiskt landskap med havet i bakgrunden. Havet har varit en stor del av mitt liv. Det är fantastiskt skönt att kunna ha det här. Och jag hoppas att ni kan få behållning av min bok. Även om ni inte har varit ute och rest så mycket så känner ni säkert igen bemötande hur er mamma, er pappa var, era syskon kanske. Eller något annat ni har varit med om. Alla de där, ni har ju förat högtiderna. Kommer ni från Sverige så är det ju jul, påsk, midsommar. Hos oss serverades alltid köttbulla. Hur var det hos er? Låt er njuta av det ni läser. Tänk efter själv vad ni har varit med om. Ta vara på det. Min bok heter På Björkliden bor en flicka som du. Då tänkte ni kanske Björkliden heter det ju även i norra Sverige. Ja, jag har fjällvandrat. Jag har gått genom Lapporten. Och ja, även där var en pojke inblandad. Eller kanske 13 stycken eftersom jag var den enda flickan som gjorde den här fjällturen. Men det är ju det här, hur skiljer sig olika delar av världen åt? Hur får man råd med att kunna göra alla de här resorna? Tips och idéer hur jag genomförde det eller min fiktiva person gjorde. Men nu släpper jag för denna gången. Kul ni ville titta in och njut av havet ni med.